God morgon! Eller ja, morgon och morgon. Klockan är 10:15, men jag har varit här sedan 9:15. Jag tänkte så här, idag så åker jag ner till kontoret lite tidigare för att jag lovade igår att jag skulle lägga ut en video när jag evolvar Eve till, ja, Jolteron eller Flareon, för jag har ju faktiskt Vaporeon innan. De här namnen är så sjukt svåra att säga, tycker jag. Men när jag kommer ner hit vid 9-tiden, då börjar det ösregna och det regnar fortfarande ute, vilket är lite tråkigt. Så jag kunde inte ta min cykel och sticka ner på stan, leta ägg, leta pokestops, kläcka mina ägg. Så jag stannade kvar på kontoret och gjorde massvis med saker som jag ändå måste göra. Typ så här, lägga på infotaggar på uppladdade videos, lägga på, göra tumnaglar, lägga på tumnaglarna, ladda upp två videos som jag och Softis gjorde igår. Jag har svarat på kommentarer, jag har svarat på mail, jag har mailat andra om olika saker. Så jag har fått sjukt mycket gjort på 2 timmar. Så är det med det, nu är klockan 11, så nu ska jag spela in med Softis. Sen ska vi evolva en Eve, precis som vi sa igår. Eventuellt också cykla lite så vi kan kläcka lite ägg. Det är alltid roligt att kläcka ägg. Då var jag klar med inspelningen. Både Softis och Jinx. Nej, fan, Jinx var inte med idag. Det var bara Softis. Vi tänkte spela in med Jinx, men så krackelerade Skype ihop totalt. Så det blev ingenting. Vi tänkte spela in på måndag istället. Jag ska be mig ner nu till stan för att farma lite hallon. För jag har inga hallon. Farma lite ägg. Farma lite pokestops. Och generellt sett farma rätt mycket Pokémon. Så att jag får godis så att jag kan evolva sen. Sen så sticker jag tillbaks hit. Vädret har spruckit upp lite. Det är fortfarande jäkligt ostadigt. Så det kommer en skur här och var. Det här blir... Så här får det faktiskt bli idag. Det funkar nog det med. Men först, dricka! Och nej, jag är inte sponsrad utav någon utav de här. Ett 2 kilometer ägg nu då. Det hade varit nice med en liten Pikachu här, för den Pikachu har jag faktiskt inte. Är det en Ghastly? Ja, det är faktiskt en Ghastly. Oh, 440, det var inte så dåligt faktiskt. Okej, så det kom precis upp en... Åh, vilken fin kalufs jag har, underbart. Det kom precis upp ett ägg här, så jag tänkte vi öppnar den och se vad som finns i den. Sen ska jag cykla vidare och öppna fler ägg, men jag måste öppna detta först. Vad är det för level då? Det här är sjukt. Det första ägget jag öppnar idag. Nej, det andra ägget jag öppnar idag. Åh, det blir 486! 486! Ja, det börjar bra. Det börjar sjukt, sjukt bra. Tack så mycket. Okej, så jag hittar precis en Tentacruel här. Jag har lagt en... jag har bara 2 Great Balls. Jag har lagt en Raspberry på den. Jag ska försöka skjuta med en hand här. Och så missar jag. Shit, vad långt man var tvungen att skjuta alltså. Den här kommer inte jag få. Den här är 1168. Det är den högst levlade Pokémon jag hittat utomhus någonsin. Nej, där stack han. Vi testar lite vanliga Pokébollar. Det kommer aldrig gå. Säger jag nu. En vanlig Pokéboll. Den här är typ röd. Röd-orange i alla fall. Jag fick den på en vanlig röd boll. Är inte det här lite av grejen jag lyckas med? Det är första gången jag fångar den också. 1200 XP, nej! Vad bra! Det är helt underbart. Jag fattar inte hur jag lyckas fånga de här med vanliga pokébollar alltså. Och så snabbt också. Än så länge har dagen gått ganska bra i min lilla Pokémon-värld faktiskt. Oh nej, nu kommer ett ägg också. Nu tar vi den på samma gång. Jag vet inte om det är en 2 kilometer eller 5 kilometer. Det är det tredje ägget idag. Förra fick jag en Pikachu i. Oh, den här fick jag en på en yta i. Det här var ett 5 kilometers ägg. 10 godisar. Oh, 832. Den andra var typ 700 någonting. Och jag behöver bara 6 godisar till. Sen kan vi evolva den här. 832. Det kommer bli en fin level på den här när den är färdig evolvad. Och min frisyr idag. Underbart. Så där, då har jag precis kommit hem igen. Det var en sjukt trevlig runda. Jag menar, så mycket bra saker har jag aldrig fångat på samma runda, speciellt inte eftersom det bara var en och en halv timme ut eller någonting sånt där. Jag har ett 10 kilometer ägg på kläckning, jag har fått ett 10 kilometer ägg till och
Som ni ser längst upp där så är det 2 stycken 2 kilometers ägg som bör kläckas när som helst. Det är 2 stycken 5 kilometers ägg som bör kläckas när som helst. Mycket märkligt. För att jag såg att de här äggen var så nära på att kläckas för ja, typ 2 kilometer sedan. Så jag tänkte så här. Ja, jag cyklar extremt mycket längre än vad jag behöver. Så kläcks allting när jag kommer till kontoret. Uppenbarligen så är det inte så det funkar. Ingen av äggen har kläckts än, men jag har 4 stycken som är galet nära. 2 av dem ska kläckas nu. Okej, så jag har precis lagt på ett nytt lackägg, för det andra lackägget höll på att gå ut. Så nu tänkte jag ta och evolva den här Ivin här. 679 har den i CP och den kommer nog förhoppningsvis bli väldigt, väldigt, väldigt bra. Antingen så kan jag evolva den till en Sparky eller till en, eller vad säger jag, till en Flareon eller till en Joltron. Jag har kollat upp det här nu vad de heter. Jolteon och Flareon. Och då måste man antingen döpa den till Pyro eller Sparky. Men jag vill ha en eldpokémon, så jag döper den här till Pyro. Så, och potentiellt sett nu då så kan det här bli en sjukt bra Pokémon. Vi får se. Jag har lagt ett par stycken godisar på power-up här också innan. Så vi får se vad den blir nu när jag evolvar den. Är ni beredda? Jag är sjukt ybertaggad för detta. Okej, och jag hoppas... Nu evolvar vi. Jag hoppas att det här blir... något riktigt, riktigt bra nu. Kom igen nu då. Säg att det blir riktigt, riktigt bra. Och du är så fin. Vad blir du? Vad får du? Kom igen, visa mig då. Ja, du är ny i Pokédexen. Det är bra. Du är jättebra. Du är jättefin. Men vad har du för CP? 1681. Är inte det helt okej? Okay? Jag tycker det är helt okej. Okay. Sen kan vi trycka på power-up. Massvis med gånger nu. Vi kan faktiskt trycka på power-up en gång för att se vad den får. Den får 37... 1718 i CP har den. Det är helt okej. Okay. Det är min högsta Pokémon när det kommer till CP, alltså Combat Power, än så länge. Sen kommer min Slowbro, sen kommer min Vaporeon. Men jag sa också att vi skulle evolva en annan Pokémon idag. Det var den här, Venonatten. Och då behöver vi 50 stycken godisar för att evolva den. Och jag tänkte vi lägger en power-up först på dem för att se hur mycket vi får. 13. Inte yber mycket, men ja, den som man evolvar den här till nu, den har inte jag i Pokédexen, vilket innebär att jag kommer få ganska mycket XP, så jag tycker vi trycker på evolve på det här. Bam! Så hoppas vi att den blir också bra. Jag vet inte om man kan evolva denna igen. Det är lite oklart för mig. Jag har faktiskt inte kollat upp det. Antingen blir detta så att jag kan evolva den igen, eller så blir detta den fulla evolven. Ja, du är inte jättefräck, det är du inte. Du är en liten fjäril. Du är en liten söt liten fjäril. En... Nej, okej. Det här var den fulla evolven. Och du blev 1157. Det var inte superbra CP på den här faktiskt. En drowsy på 613. Där har vi den. Jag tycker att vi evolvar den med. Det kostar 50 evolva. Men 613, det kan bli ganska bra. Jag kan visserligen lägga... Vad blir det ifall jag lägger det på den innan då? Vi kollar vad det blir, hur mycket den powerar upp ifall jag lägger en power-up. 14, det är ungefär där det ligger när man lägger power-up. Nu evolvar vi den här och ser vad det blir. Det bör ju bli över 1300 i alla fall. För att min högst levelade hypno är väl typ runt 1200 tror jag. Ska vi se vad det blir för... 1302, ja men då blev det runt 1300. Ska vi se hur vi ligger till. Där kommer de andra äggen, nu kör vi. Det här måste vara 5 km ägget. Är jag hyfsat säker på, för de andra var... Det här är 2 kilometer. 493. Du ska... Nej men allvarligt talat. Jag måste... Nu kommer ett ägg till. Jag måste bara kolla vilken level. Det här 493 måste vara den högsta. Nej. Alltså 516. Du... Är du på seriöst eller? Vänta nu. Jag vet inte om jag ska klicka här nu. Recent. En 493 Pikachu. Den är högre. Den har högre CP än den jag fick i ägget förut. Och då var ändå den högt levlad. Och en Charmander som är 516. Min första Pokémon ever var en Charmander. Den är typ på level 12 tror jag. Oh shit, pommes alltså. Sicken pers. Alltså det är helt galet. Just äggmässigt sett idag har det gått galet bra. Ska vi se hur långt vi har på de andra äggen då. Det är 2 stycken ägg till som kläcks om 100 meter och 200 meter. Nu ska vi se på Pokémon på recent här nu då. På recent. Här, vi fick en Pikachu på 493. En Charmander på 516. På Nyta 832. Tentacruel 1168. Och en Pikachu förut på 486. Dagens fångster har varit grymma.
Helt sjukt. Jag har massa andra Pokémon som jag ska evolva här. Ni ser att jag har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken Pidgeys som jag ska evolva. Jag har massa Weedles som ska evolvas bara för att få XP. Men den här Pikachun, 31 godisar till så kan jag evolva den Pikachun. Det här kommer bli en bra Pikachu alltså. Plus att jag evolvar den här Flareonen precis som också blev bra level på. Jag är sjukt nöjd med dagens med dagens Pokémon-video helt enkelt. Gott folk, klockan är 5:05. Jag ska ta och redigera lite på den här videon. Sen ska jag åka iväg till park tillsammans med Karo. Vi ska äta, vi ska gå på bio. Och sen ska jag tillbaka till kontoret, redigera klart videon och lägga ut den så att ni får se den här imorgon. Eller ja, nu, idag. Ja, ni förstår vad jag menar. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera, prenumerera och kolla in morgondagens avsnitt på min spelkanal. Länk finns längst upp i beskrivningen. Vi får se när nästa vlogg kommer komma upp i alla fall. Gott folk, ha det bra. Hej då! Helt crazy alltså. Idag har varit en sjukt bra dag. Det är ingen som jag kan prata med heller, för jag är väl lång. Det har varit en sjukt bra dag idag! Knäppa mig själv på axeln. Awesome!